Fiorilla. Samla ihop de där breven. Hur snäll så att de inte blåser bort. Är du döv? Plocka upp breven. Förstår du inte vad jag säger? Plocka upp breven. Nej, du ska inte ta den där skiten. Ta bara brev. Hem. Du kan inte bara lämna mig så här. Jag är sen. Min pappa blir arg. Du, om man får veta att du har hjälpt mig så blir han inte arg. Det går inte. Jag måste hem nu. Vet du att det är straffbart i det här landet? Du kan få fängelse. Jag måste gå nu. Okej. Gå du bara. Försvinn. Ni ska inte få några brev längre. Jag ska se till att alla era brev hamnar i papperskorgen. Inte ett enda brev ska ni få. Det är straffbart. Du kan hamna i fängelse för det. Ja, jag vet, men jag gör det i alla fall. Om du slänger pappa Esprans brev, då skulle pappa bryta nacken av dig. Just det brevet ska jag se till att ni inte får. Du, gå inte. Kom. Du kan ta cykeln. Det tar bara 3 minuter. Fråga efter Jörgen när du kommer fram. Vilken Jörgen? Det finns bara en Jörgen. Plåtslagaren. Se åt honom att han tar med sig traktorn. Förstår du? Okej. Men min pappa kommer att bli arg, det vet jag. Kan du cykla? Visst kan jag det. Här får du. Min pappa, han tycker inte om att jag tar emot pengar från främlingar. Men säg ingenting till honom då. Du
Kom hit. Här får du. Vad är det? Jag hittade den nere vid dammen. Den var jättesvår att fånga. Jag tror den är värd 5 kronor. Han skulle tycka om du lekte och pratade med honom. Se till att den inte flyr. Ja. Skynda dig nu. Min pappa säger att ni äter grodor. Det var kanske därför han var så rädd när jag skulle fånga honom. Vad du babblar. Skynda på nu. Men kör försiktigt. Det är tjockt med dimma på vägen. Var det du som härmade hundskall där uppe i berget? Vad sa du? Man kan inte honom. Plåtslagen i Jörgen. Han med traktorn. Din cykel. Vet du var plåtslagaren i Jörgen bor någonstans? Är du den nya brevbäraren? Ja. Vet du var han bor någonstans? Får jag sitta på din pakethållare om jag visar dig vägen? För då? För om jag sitter på pakethållaren och du cyklar fort så kan jag få min drake upp i luften. Även om du får den att flyga så ser du inte den i den här tjocka dimman. Jag ska få den att flyga högre än dimman. Sen knyter jag fast snöret i ett träd och går upp i kyrkans torn och tittar på den därifrån. Okej då, hoppa på. Huset där borta. Det är hans hus. Hej då. Jag har aldrig sett henne förut. Gud, då ska jag skriva det.
i handen? Nej, inte vad jag såg. Tänd lampan nu. Kaffet är kallat. Vill du att jag ska hälla upp nytt åt dig? Nej. Dimman vill inte lätta heller. Inte blir början försenad idag. Inte igår vi hade en sån här dimma. Men enligt SMHI så kommer dimman att lätta imorgon. Vad kan jag stå till tjänst med? Brevbären, han har ramlat av sin cykel och brutit benet. Jag måste hitta plåtslagaren Jörgen. Brevbäraren? Honom ska man strunta i. Den idioten ska inte ha någon hjälp. Ja, förlåt att jag blir lite upprörd, men vi är ovänner. Varför det? Jag tror att du får mina brev. Jag borde ju få massa brev från mina tittare. Inte ett enda brev får jag. Han bränner upp dem. Det är den gamla soptippen. Borta vid kraftledningen. Är det sant? Men varför gör han det? Han är avundsjuk. Alla känner mig och tycker om mig. Förstår du? Ja. Jag har klarat hos postmästaren. Utan resultat. Det enda jag får det är räkningar. Utan någon fördröjning. Ja, till mig sa han att om inte jag hjälper honom så kommer han att slänga våra brev. Ja, vad var det jag sa? Han är inte klok. Jag tycker synd om honom. Om ingen hjälper honom så kanske han kanske dör. Ja, om det inte var på grund av mitt ansvar här så kanske jag skulle hjälpa honom. Men ja, bara för din skull i så fall. Så du kommer med för att hjälpa? Ja, inte nu. Nu kan jag inte. Men du sa ju... Ja, men, jag är ju nyhetsuppläsare i TV. Visste du inte det? Om exakt 4 minuter och 28 sekunder börjar sändningen. Har ni ingen TV hemma? Jo då. Ja, men tittar du inte på nyheterna på TV? Nej, jag får inte. Jag får bara titta på barnprogram. Ja, alltså det var därför du inte kände igen mig. Ja, jag borde ha presenterat mig. Ja. John Mattsson. Är du verkligen med på TV? Ja, varje dag. Klockan 17, 19 och 21. Men kan inte du säga i TV att Jörgen ska ner till skogsvägen för att hjälpa brevbäraren? Ja, kanske det. Men jag gillar honom inte. Men om du hjälper honom så kanske han kommer med dina brev sen. Klockan är 17. Jag måste in till sändningen. Mattsson. För bara en liten stund sedan fick vi reda på att en olycka inträffat på skogsvägen. Den olycksdrabbade är brevbäraren. Så postutdelningen till Ekodalen kommer förmodligen att inställas på grund av olyckan. Vi har här i studion ett ögonvittne till händelserna vid olycksplatsen. Vad är
det som har hänt? Kan du berätta det lite vidare? Brevbäraren bara låg där och stönade. Och vart var du på väg? Jag var på väg hemifrån skolan. Ja. Vill du berätta in i kameran där? Hej pappa! Och jag är mitt tv. Jag är här för att hjälpa brevbäraren. För han har ramlat av sin cykel och bryt benet. Jag var på nas. I tina rutina valis. Så att sin hodel kan gå extra sprid för dig. Det är med ja, ja, ja tack. Det är bra. Det är bra. Tack ska du ha min flicka. Ska jag gå nu? Kära Jörgen, om du ser det här, skynda dig. Mm. Nu går jag. Jag kan förklara att orsakerna till olyckan var hög hastighet och tung dimma. Dock är förseningar av post inget ovanligt nu för tiden. Nu till några andra nyheter. Den kända filmskådespelerskan Greta Garbo har avgivit. Enligt uppgifter befann hon sig. Försvinn härifrån! Håll tyst, din fula hund! Oskar? Oskar Lundqvist? Men det är väl du? Vad håller du på med, din jävla svartskalle? Från svartskalle till potatskalle. Från svartskalle till potatskalle kommer. Kom hit! Potatskalle, potatskalle, potatskalle. Kom hit då! Skit, unge! Oskar är en hund! Skit, unge! Jag hittar inte Jörgen. Jag kanske letar på fel ställen. Men en kille, han är här för att hjälpa dig. Eller hur? Han är skitunge. Oskar. Hej Oskar. Inte trodde jag att du skulle komma.
Stå inte där och glo. Kom och hjälp mig, jag tror att jag brutit benet. Jag tror jag måste hem nu. Mina föräldrar är säkert jätteroliga. Här får du tillbaka din groda. Den fick mig att skratta gott. Men du får inte tillbaka dina pengar. Du har lekt med honom för 5 kronor. Jag har lekt med honom för mer än 5 kronor. Du lovar att inte slänga farbetsmans brev. För då hjälper inte jag dig någon mer. Och inte här Matssons heller. Matsson? Ja, du vet. Du slänger hans brev på soptippen från hans tittare, du vet. Ja, ja. Ja. Jag sa ju det. Du, gå hem med det. Det börjar bli sent. Titta inte på hans storlek. Han är inte så tung som han ser ut. Du får bära honom på din rygg ända ner till byn. Han väger bara 100-120 kilo. Stick hem med dig nu. Men stå inte där och glo. Hjälp mig. Ja, men hjälp till lite då. Thank you.